formen här då, piano, trio och orkester, det finns inte så mycket sånt. Det är Beethoven och vi har Martino och Casella tror jag skrivit om. Ja. Vilka är utmaningarna med just den här typen av besättning? Det är som du säger väldigt ovanlig besättning, alltså, eller formation här med. Det är ju en konsert då kan man säga ändå, va? För en trio och orkester. Och det är ju, egentligen kan man ju spela väldigt mycket orkestermusik på en trio. Så det är lite säreget alltså att göra det. Ja, det är lösa stycken helt enkelt som jag försöker och jag jobbar bara med de titlarna nu för tiden, pieces. Och det beror på att jag inte vill använda titlar längre, jag har helt slutat med det. Förut hade jag väldigt bra titlar tycker jag, uträknad och utfunderad och sådär, nu har jag inga titlar. Väldigt vackert bitvis. Ja, väldigt rytmiskt bitvis. Så. Som väl, ja. Jag vet inte, jag har blivit så här att jag mer och mer känner att jag vill göra något vackert bara.